Med podcast nummer 7. Yeah. Yes. Velkommen til oss. Yes, velkommen til en ny podcast. Og uken, hvordan har den vært? Den har det har ikke skjedd så jævla mye, si. Jo, det har skjedd litt, egentlig. Jeg er heldig å få litt småjobber nå og dag. Ja. Så nå har jeg akkurat gitt et tilbud på en kjempefin jobb for Horten kommune, eller Horten bibliotek. Okay. Så jeg vet ikke om jeg får den ennå. Skal vel få svar I dag, og det jeg kjempespent på, for det en jobb som kan berge liksom neste måned igjen. Ja. Men bortsett fra det så har jeg faktisk vært og, eller vært og, jeg har digitalt levert mitt første meldekort på NAV. Hvordan var det? Det litt spesielt, vil jeg si. Når man liksom har drevet eget så lenge, og så skal du plutselig bli NAV-er på en måte. Men det må til I denne tida, så får vi bare se om det virker da. Jeg har jo ikke fått noe mer svar på hva jeg får, eller hvordan jeg får det, og så videre. Det vet jeg ikke. Hvordan det I forhold til meg som ansatt? For jeg får jo første 15 dagene 100%, ikke sant? Og sen går det ned til 62,5. Det samme for deg som selvstendig? Hakkepeiling. Det som er at meg som enkeltmannsforetak, ikke et AS, har jeg I utgangspunktet ikke krav på direkte dagpenger I en sånn situasjon, men nå skal vi da ha det likevel, og utifra de krisepakkene som de har presentert I regjeringen og så videre, så ser det ut som jeg skal få en normal dagpengegreie basert på de tre siste års inntjening og lønn og så videre. Ja, du skal klare å overleve. Så da skal jeg klare å overleve, men om det skjer og når det kommer og hvordan det gjenstår jo å se da. Mm. Så heldigvis, enn så lenge, så har jeg klart å få inn noen småjobber her og der. Ja. Så det jeg veldig glad for at det går. Forholder meg selvfølgelig til alle disse reglene, men jeg kan jobbe likevel. Mye av det jeg gjør digitalt. Ja. Lage websider, lage reklamer. Ja, ikke sant. Hvis jeg fotograferer, så har jeg avstand og sånne ting. Mm. Så jeg kan jobbe. Jeg veldig glad for å jobbe. Jeg klarer ikke å sitte her på ræva. Nei. Jeg kjenner selv nå begynner det å bli kjedelig å gå hjemme. Liksom, man savner de der enkle rutinene. Ja. Bare det å kunne gå til gymmen når man vil. Mm. Har du fått trent noe, eller? Jeg bare småtter igjen, da. Ja. Så, og jeg vel ikke noe sånn super flink på den å trene uten at gymmet der. Jeg skal innrømme det. Så jeg prøver, men noe voldsomt bra blir det egentlig ikke. Jeg trenger et gym, altså. Jeg har flyttet og river og røsket I disse vektene I 30 år på gymmet, liksom, og så plutselig så får du ikke. Du har ikke mulighet til det, ja. Nei, det får ikke lov. Det liksom... Og du ser det, og som sagt, vi blir jo fortsatt oversvømmet av de her hjemmetreningvideoene, men det jeg nekter. Jeg tar de få øktene som jeg har mulighet til å få på et ordentlig gym. Ja. Nei, jeg må på en måte dra en sånn greie som henger chin-ups og litt sånne ting, og småskiver og hive og være litt kreativ på, men det blir ikke det samme, altså. Så jeg synes jo veldig synd på de som veldig avhengige av for eksempel skal konkurrere eller sånne ting. Jeg tenker nå på som dagens gjest. Ikke minst. Jeg lurer veldig på hvordan de gjør det, som i statene, alle proffer der, og alle som lever av dette. Ja. Som ikke nå har mulighet til å trene. Det må være frustrerende, enda mer frustrerende for de. Ja, for faen. Så, ja. En annen ting at den forrige episoden vår, så ble jo den veldig lang. Mm. Og det fordi vi skravler mye, og Kenneth og skravler mye, så det jo kjempehyggelig. Men vi valgte jo å dele opp den I to. Men det ble en sånn, litt sånn ad hoc bestemmelse når jeg sitter og redigerer. Så jeg fikk kommentarer på at jeg kommenterte etter at Monica skulle hente Kenneth, at nå skal vi bare ta en liten kunstpause. Og at jeg har veldig lange kunstpauser, for det tok det et par dager. ja, ikke sant? Men så blir det noen ganger. Vi må wing it og ta det litt som det kommer. Men jeg kunne jo vært flinkere til å kanskje lagt inn et lite varsko da, at det en av to episoder. Ja, men vi visste jo ikke det da. Vi visste jo ikke det da, heller. Men sånn det med oss, tror jeg. At noen ganger så kan det ta lang tid, og vi skravler, og de vi snakker med har mye å si. Mm. Det kan skje I dag, det kan skje neste gang, og det vet vi ikke enda. Ja, det kan bli to episoder, det kan bli tre episoder av samme episode. Det kan det, og det klart,
Jeg synes jo det blir spennende å prate med Samir nå. Litt backstory der er jo på en måte at Samir er jo en svenske, egentlig, som flyttet til Norge. Svenske skråstrekk Egypt. Egypter, ja. Så han flyttet jo til Norge, når var det? Ja, det noen år siden nå. 2011-12, tenker jeg, ja. Så bodde han her noen år. Ja, og da ble vi kjent med Samir gjennom konkurransebiten, og jeg hadde selvfølgelig masse shoots med Samir, og mye gøy. Og han har jo liksom vært veldig dedikert og... Altså, jeg skal bli proff. Det har liksom vært Samirs greie. Og er det en som virkelig har gjort greia si, så er det Samir altså. Ja, ja det er så imponerende å se hva han har fått til. Det, ja. Det står så respekt av det. Det gjør det altså, å flytte da til Dubai. Dubai. Jeg tror det er Dubai. Mm. Og med Emmy, kona, og fått en liten datter, og likevel, han grinder på, og han er proff i dag. Ja, ja, ja. Ja. Og han har jo gjort det greit også. Han hadde vel en, var ikke en tredjeplass på Arnold Classic for ja. Ett eller to år siden? Jo. Så han, og til og med hevder seg liksom. Ja, og jeg vet han blir roset opp i skyene av blant annet Dave Palumbo som driver der RX Muscle. Ja. Så han har uten tvil det talentet og det som kreves for å kunne ja, absolutt. Nå høyt opp. Absolutt, så det blir kjempespennende å ta en prat med Samir. Jeg har ikke pratet med han på lenge, annet enn på Insta og noen sånne chatter der liksom. Mm. Men bortsett fra det så er det et par år siden jeg har snakket med Samir. Ikke sant. Mm. Så det blir spennende. Det blir veldig spennende. Ja. Så da kan vi vel kanskje gå i gang med å gjøre det. Har du gjort andre spennende ting denne uka kanskje? Nei, vet du hva, det skjer faen med ingenting. Nei, jeg hadde forresten en liten morsom, det er jo på en måte en jobb, men det var ikke en betalt jobb da, i går. Så jeg er jo interessert i motorsykler og sånne ting, og så er det en kompis som jobber for MC-avisa, som skulle kjøre en sånn testgreie, og så lurte han på om jeg hadde lyst til å filme og ta litt bilder. Han trengte det da, ja, ja. Han gjør det litt på si, så han har heller ikke noe spesielt betalt for det, så det blir en mer sånn gøy greie da. Mm. Og sånn gjør jeg innimellom når det er en interesse. Så han var og hentet en ny Ducati Street Fighter i går, og fikk med en kompis som kjørte bilen, så jeg hang ut av vinduer og det ene med det andre på E18 og filmet og tok bilder av han og han kjørte det. Sånt er litt gøy. Det var derfor du kom med kamera i gyroen forut. Det var derfor jeg hadde med kameraer og sånn hit i dag. Sånn synes jeg er litt morsomt da. Så jeg skal klippe sammen ordene og styre en liten sak til han etterpå. Så det var litt morsomt å se. Spennende, ja. Spennende. Vi får gjøre litt ting som er litt promo og litt gøy også i tillegg til. Ja, det må vi. Jeg må i hvert fall gjøre noe. Jeg er ikke laget for å sitte på ræva. Nei, samme her. Som jeg sa til deg i dag var jeg oppe 4:30 på morgenen. Ja. Og vært ute og gått med han i en bikkja i skogen. En Hugo er fornøyd. 2 timers tur. Ja, ikke sant? Ja, han er fornøyd. Han har aldri hatt det bedre. Nei. Det er så lange skogsturer flere ganger om dagen. Ja, herlig. Så vi får gjøre det beste ut av det, og håpe og be og alt som er på at dette her snart tar slutt. Ja, det virker som at, nå snakket jeg på nyheterna i går om å eventuelt gradvis begynne å åpne skolene. Ja, jeg så det. Og det var lov å trene grupper om 5. Ja. Uten nærkontakt. Ja. Så det er et litet skritt. Det er et litet skritt, så vi får satse på og håpe at det går seg til. Ja, jeg er klar for den normale hverdagen nå. Det tror jeg alle er. Får håpe det kommer etter hvert. Ja. Skal vi se om Samir er på gang? Det kan vi gjøre. Supert. Spilling, ja. Da får vi starte på nytt. Oi, nå teknikken, vet du. Ja, det er mange knapper å trykke på her. Sånn, men da var vi i gang. Velkommen til Samir Trudi fra Dubai. Tusen takk. Det var lenge siden. Ja, det var det. Ja, hvor lenge siden er det egentlig? Jeg treffet jo Andreas når jeg satt seg mot Olympia i Uddevalla 2018. Ja, stemmer det.
Stämmer det, jag gjorde en liten reportage med, var med där på träning och lite sånt. Yes, men det är länge sedan. Det var länge sedan jag träffade dig, tror jag. Det var väldigt länge sedan. Det måste ha varit när du flyttade från Norge, tror jag. Ja, 2014. Ja, det var det faktiskt. Är det så länge sedan du flyttade härifrån? Ja. Hur länge har du bott i Dubai? Jag har bott i Dubai nästan 5,5 år. Åh, herre. Det går fort. Ja, tiden går jävligt fort, alltså. Herregud. Tiden går fort, och du har fått barn och... lagt på ja. Deg, lagt på deg et par kilo med muskler også. Ja, det har ju gått sakta framåt hela tiden faktiskt. Ja, det. Jag är väldigt nöjd med utvecklingen. Många tror ju liksom att det är för att alltså folk frågar liksom ja, men vad är det som är hemligheten med Dubai? Var liksom ja. Vad är det som gjort att du har utvecklats efter flyttat till Dubai, och det alltså ska jag vara helt ärlig så är det tid. Ja. För jag alltså jag har bott där i 5 år och tränar man i 5 år seriöst och sköter allting seriöst. Ja. Då ska det ju hända någonting oavsett liksom. Ja, och är det någon som är seriös så är det Samir Trodde. Alltså. Ja, det är det. Ja, jag tror det är vi väl alla som håller på med den här sporten. Det måste man väl också. Jo, men samtidigt alltså jag har väl till godo att möta någon som har på något sätt haft alltså helt sedan jag blev känd med dig för många många år sedan så var det sån vet du jag ska bli proff. Och jag ska leva det livet och jag ska på den olympiascenen liksom. Och det är många som säger det. Men det att göra det är de få förunt på en måte. Och det gör fan med Samir alltså. Mm. Tack. Alltså det är ju viktigt att ha klara mål för sig själv, det är det ju alltid, men jag tror att det är många idag som inte vet hur svårt det faktiskt är. Mm. Man börjar träna direkt och så liksom det första man vill göra det är att bli proffs. Och så har man liksom inte ens kört en lokal tävling först. Nej. Och jag tror att det har mycket med liksom, vad ska man säga, sociala medier att göra. För att idag verkar det som att alla liksom ska bli proffs det första de gör. Mm. Och så var det inte förr. När jag började tävla 2005 gjorde jag min första tävling. Mm. Då visste jag liksom inte knappt vad ett proffs var. Visst, man hade sett liksom tidningar och så, men det var ju så avlägset. Ja. Man ville ju liksom bara tävla och stå på scen och liksom prova på hur det var. Ja. Och det tog ju mig 5 år av tävlande innan jag ansåg att jag kanske hade någon framtid inom sporten. Mm. Det var ju först när jag placerade mig liksom på ett nationellt mästerskap. Jag kom tvåa på SM och sen så vann jag norska mästerskapen. Mm. Och då har jag liksom insett att okej, men det kanske finns en möjlighet att faktiskt bli proffs och kunna leva på detta. Ja. Och det gör du idag. Men det tog 10 år tog det att få proffskort. Ja, inte sant? Så att det tar tid. Ja, och inte minst alltså, du har ju en fru som stöder dig och är där 100% då. Absolut, jag har varit först och främst alltså, jättetacksam för att alltså, anledningen till att vi flyttade från Norge till Dubai var ju dels för att vi skulle kunna satsa på träningen lite mer och kunna jobba som PT och sånt då. Mm. Innan har jag ju alltid jobbat med vanliga jobb. Ja, vi hade ju en parkeringsvakt. Vi hade ju en shoot med en sån dokumentär en dag i Samirs liv hvor han var parkeringsvakt i Oslo. Nej, så jag menar innan så behövde jag ju liksom jobba ett vanligt jobb för att kunna liksom försörja mig, medan nu har jag liksom trappat ner lite på det vanliga jobbet och jobbar liksom som PT på timmar om dagen och sen mycket online coaching och sånt då. Så det, ja, hvordan går så, det då? För det är ju också vi lite nyfikna på här på berget. Hvordan är coronasituationen där du är? För det hör vi ingen verdens ting om. Nu har de nästan stängt allt utan apotek och livsmedelsbutiker. Ja. Och så är det liksom, vad heter det, curfew, utegångsförbud från klockan 8 på kvällen till klockan 6 på morgonen. Sen under dagen så är man väldigt liksom, alltså, begränsad. Det är bara till, de säger till apotek och till livsmedelsbutik så de vill att man ska röra sig då, eller... Ja, okay. Hur länge ska det vara stängt sånt? Har de sagt någonting om det? Alltså, de har ju förlängt det 2 gånger tror jag redan.
först så började de ju med att stänga gymmen och alla liksom offentliga platser som stränder, spa-anläggningar. De stängde alla biosalonger och sånt och det gjorde de redan 3 veckor sedan. Mm. Men då sa de två veckor och sen har de förlängt det 1 vecka till. Och sen så har de faktiskt, alltså UAE har ju ganska mycket pengar, de är jätterika, staten här. Mm. Så de har ju börjat med en sån landstäckande disinfekteringskampanj. Så de, på natten nu då när de stänger ner allting, från 8 till 6 på morgonen, så är de ute och sprayar alla gator och bilar och byggnader och sånt. Och det sa de bara skulle pågå i 3 dagar, men det har de förlängt nu så att det ska pågå nästan 2 veckor då. Ja, där har du en stor forskjell i forhold til oss i Norge, for bortsett fra det så er det jo ganske likt at man stenger ned alt og sånt, men vi har jo ikke utegångsforbud og vi har jo ikke den type greie her, men selv om mye er stengt og sånt, så er det jo, men det å spraye ned hele gatene med sånn det skjer jo ikke her. Nej, sen vet jag inte hur mycket det gör. Det är väl mest kanske att de vill spänna muskler och visa att de har tillgång till att kunna göra så liksom. Men har det varit många dödsfall och sånt hos er eller? Nej, jag tror vi har runt kanske 500 totala fall och så är det väl några dödsfall. Jag vet inte hur många, men det är i alla fall. Men man vet ju aldrig med de siffrorna heller liksom. Jag tänker på hvordan är det och du er jo vant til oppe å si den nordboerpolitikk og styr og stell som vi har her. Det må jo være en ganske stor skillnad på å bo i Dubai og det styret og det de har der nede. Hvordan oppleves det for deg liksom? Altså just i Dubai så er det ganske likt altså Europa og Amerika. Det er vestlig. Så som, man kan leve i princip. Men sen är det, visst, det finns ju lagar som man inte ska bryta mot och sånt. De går ju efter sharia-lagar, men jag menar, så länge man inte bryter lagar och sånt så är det ju inget problem. Man får ju använda sunt förnuft och liksom hålla sig till de restriktionerna som finns. Men jag upplever inte att det är så stor skillnad på att leva här just nu mot att leva i Europa eller Amerika till exempel. Men hur gör du nu när gymmen är stängda då? Vad gör du då? Du står du cyklar då? Jag säger inte. Du cyklar på morgonen i vart fall har jag sett. Ja, jag har en cykel hemma så jag kan träna. Så jag får tränat, men det tänker jag inte säga. Men du får träna, det är bra. Ja, absolut. Är det många proffs som bor i Dubai? Ja, det är nästan, alltså om räknar vi bodybuilding så är det nästan mellan 5 och 10. Det är lite olika, det är många som kommer och går som reser dit i perioder och sånt. Men det finns ju en del bikiniproffs och classic fysikproffs också. Men jag skulle vilja säga, med tanke på hur litet landet är så är det ganska många proffs här, Ja, for jeg synes jo liksom inntrykket, det blir jo kanskje litt sånn banalt egentlig, men inntrykket er jo at når utøvere på din kaliber på en måte flytter dit da, så blir det litt sånn, jeg fleiper jo litt med deg og sier at ja, nå er det Samir 2.0 liksom, og det er det jo på en måte, men man har liksom hvorfor blir man så enormt mye bedre, eller veldig mange da, som flytter ned til den type land som du bor i nå liksom? Det er sånn, hva er det du gjør? Miljøet her er jo så mye bedre på alle sett og vis. Altså, det finnes veldig mye bra gym. Gemenskapen på gymmen er veldig bra. Man forsøker å hjelpe hverandre. Altså, maten her, det finnes alltid tilgang på liksom bra livsmedel. Både i butik og even liksom sånne her meal prep firmer. Mm. Sen har du jo, altså, en sånn sak som at, altså, du kan, de som bor här och är härifrån, de har det väldigt, väldigt bra med sponsorer. För de får ju betalt från staten när de vinner till exempel. Och bara det att man liksom kan jobba som PT till exempel istället för att ha ett vanligt jobb. Det är ju att man slipper den där stressen liksom
vardagsstressen och att man alltid är trött, att man alltid liksom måste åka till jobbet och liksom tänka, planera sina dagar efter det istället då. Ja. Som jag till exempel, alltså, jag planerar ju mina dagar precis som jag vill och jag har ju liksom ingen stress som ligger över mig. Ja. Så det är mycket enklare att leva som en bygge rätt och slett. Precis, så jag tror att det är det liksom som underlättar väldigt mycket då. Men är det liksom många typ rike sheiker som sponsrar och liksom nej det är inte det, för det är sån, nej men det är en sån grej som man tänker här på, är det säkert någon rik sheik som dötter in massa pengar liksom. Jag tror att det kanske var lite mer så förr när det inte var lika vanligt med kroppsbyggare. Ja. Att om man var kanske den enda kroppsbyggaren då, så kunde man liksom få ja. Väldigt bra spons till exempel. Okay. Men idag är det inte så. Inte, jag känner ingen som liksom är sponsrad av någon shake eller någon rik person så, utan det, det är liksom det är nog bara myter. Det är en myt, det är nog det. Det är fint, fint att sätta ord på det i denna saken här, för jag tror nog det är många som tänker sånt. Hur blir man sett på som byggare i Dubai då då om du jämför med janteloven som är här i Norge och Sverige då, att man liksom folk ser nästan ner på dig för att du håller på med det man håller på med. Är det samma sak där eller? Nej, det är två stora skillnader som jag tycker. Och det är att dels så blir du sett på av allmänheten som en atlet. Alltså så att folk ser ju upp till dig som att du faktiskt presterar. Och de kan idolisera dig liksom och ha dig som en... Som en idol och de ser upp till det och de tycker att det du har gjort är imponerande. Sen självklart finns det avundsjuka, det finns ju överallt. Men det är ju inte det här att folk säger att oh, men du ska inte tro att du är någonting eller så. Utan folk ser ju upp till kroppsbyggare. Och här är ju liksom, kroppsbyggare är ju mer populära än fitnessfolk. Alltså tar man övriga världen så är det ju väldigt mycket fitness som är liksom, alltså marknadsföring av sånt. Medan så är det mer kroppsbyggare då. Så. Ja, för det är ju en ting som vi har snackat om för att idag och i vart fall i det samfundet som vi är mest en del av, så är det ju på en måte där ut att vara kroppsbygger. Man ser ju till och med fitnessatleter som i utgångspunktet kunde absolut varit en kroppsbygger i förhåll till muskelmasse och sånt, men de väljer då att inte vara det för det är inte något kul att vara kroppsbygger. Det är så stigmatiserat och ja, så när det blir här, men det är det ju inte hos dere då. Ja. Ja. Nej. Så sen vet inte jag om det har med att göra, så kanske att man väljer en lättare väg. Jag har ingen aning. Alltså som atlet att många väljer att liksom tävla i klassik eller mens fysik just för att det är lättare. När jag började tävla så fanns ju inte de grejerna. Då fanns det ju bara kroppsbyggning. Och, alltså var du liten, men då fick du köra en lättare viktklass då. Ja. Jag vägde ju 65 när jag tävlade första gången. Och, ja, jag tror jag ska grava lite i Samir-arkiv och finna någon av de första här. Alltså. Ja, det finns. Det finns både bilder och klipp online. Men... Är du fortsatt i tävlings på tävlingsdiet nu eller? Ja, alltså jag började ju, som tur var så valde jag inte tävla på våren i år, utan jag valde tävla lite senare, så jag började min diet för 5 veckor sedan. Så jag planerar att tävla till sensommaren, juli, augusti någon gång. Så jag får hoppas att det liksom har ordnat upp sig lite nu. Jag vet ju att de har ju redan öppnat upp, alltså för tävlingar och sånt i Korea och Kina nu. De hade någon NPC-tävling i Korea förra helgen. Och så att, jag hoppas att det löser sig på den sidan i alla fall, så kan man åka dit och tävla. Men flygningar, man kan inte ta sig någonstans. Men vilka tävlingar är det du ser fram till och har tänkt till att konkurrera i? Nu har de ju flyttat en del tävlingar som var lagda till våren, så har de lagt dem till hösten istället. Men planen var att köra Big Man Show i Portugal i juli och sen en eller två tävlingar i Korea i augusti. Så det är precis innan Olympia då, för att försöka få en kvalplats till Olympia. Så om det nu blir av, man vet inte. Det kan ju hända att Olympia blir inställt också, eller att de liksom kör något annat typ av kvalsystem på grund av att de inte har haft tillräckligt med tävlingar och
kvalande atleter då. Jag såg de pratade om det, att de skulle ha göra om på någonting där. Ja, det de har gjort om det är att de har förlängt kvaltiden lite då, så att de har liksom hunnit klämma in fler tävlingar efter den egentliga sista kvaltävlingen. Okej. I regel så är det Tampa som är sista och den går i början av augusti, men de har klippt in 3 eller 4 tävlingar till efter den så att man kan kvala lite längre då. Men är det förbundsmässigt, är det IFBB du är en del av, eller är det något annat, låt jag säga? Det är ju flera olika. Alltså, nej, det här är ju innan splitten så var det ju allting var ju IFBB. Ja. Så jag vet inte hur insatta folk är, men de har ju gått isär, så att det finns ju IFBB Pro, vilket har sin under alltså sin amatörliga heter ju NPC. Okej. Och den heter ju NPC över hela världen nu. Förr hette den ju bara NPC i USA. Och då var det ju IFBB Amateur som var underliga. Okay. Den som nu är underliga för IFBB Elite. Ja. Alltså är man inte insatt så låter det jätterörigt. Ja. Men jag är ju proffs i IFBB Pro League. Okej. Och inte IFBB Elite då. Mm. Ja, så, okay. Till exempel som... Om du tar norska förbundet till exempel. Mm. De är ju ett underföretag till BB Elite då. Ja. Så blir du proffs på en norsk pro qualifier, så blir du Elite Pro då och inte IFBB Pro. Mm. Ja, okej. Okay. Så. Ja. Så jag är för mig att Oslo GP skulle väl vara en proffskval. Ja, det skulle vara en Elite Pro tävling ja, nå faktiskt. Ja. Yes. Mm. Ja. Jo, men där kunde inte du stilt liksom som nej. Jag bara prövar att få det klart ut för alla, för det är ganska rörigt som du säger. Yes. Mm. Jag får ju göra gästuppträdanden och sånt, men där har ju egentligen vissa förbund satt stopp för det också, så det är lite trist tycker jag, för att man har bara gjort det svårare för de tävlande istället för att underlätta för de tävlande. Ja. För att man är liksom väldigt egoistisk och vill att sitt egna förbund helt enkelt ska bli det bästa. Men det... Ja. Så de tänker på sig själva istället för på atleterna, och då blir det som det blir. Mm. Ja, det gör det. Men det är Olympian som är målet att kvalificera sig till, eller? Ja, jag körde ju en tävling efter Olympia förra året. Eller 2 tävlingar faktiskt, så jag har ju redan några poäng. Mm. Man kan ju kvala på poäng också. Så, men tanken är att kvala till Olympia i år, ja. Men alltså, han fyren här har stått på fuckings Olympia-scenen. Ja, liksom. Det är en kompis som sitter på andra sidan av världen och har stilt i Olympia. Jag syns det är så... Jag är stolt på en måte av dig och av känna dig och vite vad du står för. Sånt det är sånt som gör mig sån ordentligt glad och emotional faktiskt. Det är så stort. Tack Klaus. Ja, men menar. Alltså, det är ju inte många som har gjort det, så i Sverige har vi kanske 3 stycken som har stått på Olympiascenen, och i Norge så är det väl inte mer än Geiger, tänker jag, som har stått på på Olympiascenen. Ja. Så Tommy tror jag. Jag vet inte om Tommy har... Åh, nu skäms jag. Jag vet inte om Tommy har kört Olympia. Tommy var jag med. Tommy var med 2002. Var det? Ja. Olympia. Ja, yes. Okay. Ja. All creds till Tommy då. Vi ska inte undergrava det. Nej, men ändå, det är ju liksom det är 2 personer i Norge de sista 20 åren liksom som har satt på Olympiascenen, och ja, det är helt ungefär samma i Sverige då, så det alltså det blir liksom det är liksom lite annorlunda anledes att vara alltså kroppsbygger och stå på Olympiascenen, för den vägen till en kroppsbygger till Olympiascenen, den är alltså så mycket längre än för exempel våra nya klasser som bikini och mens fysik och den biten där sån. Ikke for å disse de klassene på noen som helst måte, men det er en mye kortere vei til Olympia
titeln och Olympia eller bara det att stå på en olympiascene när du ställer i de klassen i förhåll till bodybuilding som är det är det. Det är vår arnested för med Arnold och gutta och den vägen som Samir har gått och de andra har gått för att stå där den är alltså så mycket hårdare. Det är det jävligaste du kan ställa. Det är det jävligaste du kan ställa oavsett om du vill vända på. Det. Vi hade ju en väldigt duktig bikinitjej när bikini kom till Norge. Kristina. Ja. Hon har varit på Olympiascenen förresten. Ja, hon har varit på Olympia. Hon har stått på Olympiascenen och det gick alltså hon vann ju sin första amatörtävling sen så vann hon sin första pro-tävling tror jag och så kvalade direkt till Olympia. Ja. Och visst hon är jätteduktig, ja. Men det är omöjligt att göra det som kroppsbyggare. Ja, det går inte. Det är helt omöjligt. Ja. Och speciellt med tanke på kanske tiden då det tar också. Ja. Jag, nu vet inte jag hur länge hon har tränat. Hon har kanske tränat hela sitt liv. Men jag menar som just kroppsbyggaratlet eller som sån träning tror jag inte hon har tränat mer än ett par år. Nej, nu har jag på sidan äran av att vara känd med Kristina helt sedan hon kom in i den här sporten här. Och jag vet ju också att detta startade ju med henne och någon väninner och vem som klarte att få sixpack först. Så hon ser ju helt fantastiskt ut och blev lite häktad på denna grej här. Jag var ju på jag tror det var hennes första eller andra proffstävling när vi var i Finland på under nordisk där sån. Jeg satt lett med tårer i øyekroken når Kristina rullet scenen der, for det gjorde det. Og det, ja, det er så stort, så, men som du sier, det er en helt annen vei for en bygger. Altså. Det er noe helt annet. Om at det heter Phil Heath. Men, ja, men det er sant. Men han har jo ändå tränat ganske lenge. Sen ja. Okay, Phil Heath er en på miljonen. En på miljarden. Jag menar... Han har ändå vunnit, vad är det, 7 Olympias. Så jag menar, det är ju liksom ingenting man gör om man inte har bra genetiska förutsättningar. Liksom. Nej, det är så det... Nej, man kan inte säga att du har den samma genetiska gudegaven på den måten. Du har verkligen mått jobba. Jag brukar säga att min gåva är att jag inte var begåvad. Ja, inte sant? För att jag har verkligen fått kämpa liksom det. Visst alltså, genetiska förutsättningar kanske runda muskelbukar och liksom den typen alltså hur muskler alltså, ser ut, hur de fäster och sånt. Visst det, men jag har liksom aldrig varit den som har exploderat eller liksom har haft lätt för mig att varken bygga muskler eller dieta, utan jag har ju liksom verkligen lagt ner tid och kämpat. Jag har ju tränat, vad är det nu, det är 17 år som jag har tränat utan avbrott, alltså då snackar jag utan avbrott, kanske max 2-3 dagar någon gång som liksom man har vilat från gymmet. Ja. Och även när man har varit skadad så har man liksom försökt att träna runt det liksom och ja, för det har det går du. Ju, man får ju du har... skador har ja, du har haft mycket skador. Mm-hmm. Ja. Men jag tror också att kan man lära sig från sina skador så kan det göra en till en bättre atlet. Men om man är dum och bara fortsätter upprepa samma saker som har gjort att man har skadat sig, då kommer man inte komma någon vart. Och när folk liksom frågar vad är det som gör att man blir bra kroppsbyggare, så säger jag att det är kontinuitet. Och för att kunna hålla en kontinuitet så måste du kunna hålla dig skadefri. Sen finns det ju olika typer av skador. Jag menar, jag har aldrig slitit av en muskel helt så att det syns. Så att det syns ju inte på min fysik, de skadorna jag har. Jag slet nästan av hamstring då när vi körde den här fotoshooten. Ja, det alltså. Jag vet att dottern min var ju med och när vi hade det skjutet i den hall, så hur filmet du lite. Ja. Och den den filmsnutten hvor läggfästet ditt faktiskt ryker. Den tror jag har. Den ska jag fan med lägga upp här vid filmen. Ja, den har jag också. Den är med i det klippet som ligger på YouTube. Ja, den är det. Det ser man där. Ja. Ja. Men det var ju en partiell avridning, så att, alltså visst, jag kan se det. Jag ser det på hamstring att det är lite skillnad från vänster och höger, men det är ingenting som någon annan ser. Nej. Sen har jag skadat brösten massa gånger, men det är liksom bara muskelfiberskador och båda låren. Jag har 2 stycken diskbråck. Men ja. Det går ju att träna runt. Det är skitsurt när det händer och man blir väldigt... Alltså man kan... blir väldigt deprimerad när en sån sak händer, för att man tänker så här,
hela mitt liv är förstört, hela min karriär är förstört, men så får man liksom bearbeta det och så liksom tar det ett par dagar så inser man okej, nu är jag skadad, vad kan jag göra för att göra det bästa situationen? Ja. Jag måste först och främst återhämta mig, sen måste jag lära mig att träna runt skadan så att den liksom inte uppstår igen. Ja. Så nu kör jag till exempel liksom, jag kör aldrig knäböj, jag kör inga marklyft, jag kör heller inga stångroddar där jag liksom belastar ländryggen. Mm. Utan jag har lärt mig att träna runt de skadorna som jag har då, och det har faktiskt gjort mig till en bättre atlet, tror jag. För att man, man lär sig liksom den här mind-muscle connection som man kanske inte hade förr när man körde tyngre, utan man har liksom fått den när man har lärt sig liksom verkligen, verkligen jobba med rätt muskler då. Så att, det såg ju jag när jag var med dig och tränade då, för då tränade du bröst och du körde väl bara maskiner. Det var egentligen inga friviktsövelser. Tränar du alltid så? I regel så kör jag väldigt mycket maskiner när det finns möjlighet. Jag försöker undvika fria vikter. Är alla gymmen stängda i Norge? Ja, allt är stängt. Ingen får träna någonting. Men jag får tränt. Jag säger inte var. Nej, för i Sverige har de ju fortfarande... De har ju till och med återöppnat alla satsanläggningar. Ja. Har de gjort det också? Ja, de har gjort det nog. Åh, fan. Ja, jajamän. Så det var för en rekommendation från hälsomyndigheten att man skulle försöka hålla folkhälsan så hög som möjligt. Sen bara att man skulle vara försiktig, liksom inte gå dit om man kände sig dålig och utöva social distancing, som det kallas. Ja. Mm. Nu har ju Sverige en helt annan approach till detta här än Norge och väldigt många andra land. Så jag syns att det blir väldigt spännande att se alltså resultatet eller the outcome. Och vem gjorde riktigt? Ja, vem gjorde riktigt? Vad tror du, Samir? Jag vet inte. Alla länder gör olika. Ja. Och jag vet, och sen så finns det, jag följer sån här, det finns en sån lista med siffror på liksom fall och dödsfall och sånt, och det är ju helt omöjligt att ens säga om den listan är korrekt. Ja. Men ser man till den listan så är det ju, alltså det är såna stora skillnader på länder liksom, hur många som är drabbade, på hur många som har dött, hur många som är allvarligt sjuka och, så jag vet inte. Jag tror inte det finns något varken rätt eller fel. Det handlar väl mer om att folk verkligen ska förstå att det ligger allvar bakom. Mm. Sen så vet inte jag om det liksom ligger i myndigheternas och regeringarnas liksom ansvar i att begränsa folk till höger och vänster. För att det kommer ju drabba samhället väldigt mycket ekonomiskt också. Ja. Och vart går gränsen för när det faktiskt Alltså det låter väldigt krasst att säga det, men någonstans får man kanske räkna med collateral damage. Ja. När det kommer till hur många. Jag märker ju väldigt gott alltså den ekonomiska situationen med att jag mister kundunderlag och mina intäkter och den biten där, så jag har blivit permitterad. Ja, och han blir permitterad liksom, som väldigt många i tillägg till 300 000 andra. Inte sant? Och jag føler, jag har sagt flera gånger att jag är liksom väldigt rädd för vad resultatet vill bli. Löper vi mot ett stup av ekonomisk kollaps liksom, för det att ett för det kommer virus, bli ringverkningar och det som kommer vara i lång tid. Ja, och så är det liksom lätt att kanske tänka att ja, men det är ju bara någon få tusen i förhåll till miljarder av människor som faktiskt dör av detta då. Och så det hörs som du säger, det hörs ju lite cynisk och jävligt ut när man säger på den måten, men man må på något sätt se det en biten av ting också. Nu bor vi bägge i, hur man säger, rike land. Du bor i Dubai och vi bor i Norge som är oljeland bägge två, och vi kan på något sätt klara oss en stund med att få stötte. Jo, alltså jag tror ju att länderna klarar sig. Det är inte det, men problemet är ju liksom på individnivå. Jag har ju inte jobbat nu på tre veckor här nere, för att jag kan inte ta mig till något typ och träna mina klienter. Nej, inte sant. Men får du något bidrag? Minst en månads inkomst, och en månads inkomst, det är ju ganska mycket att bara förlora sådär liksom. Du får inte tillbaka det. Jag måste ju fortfarande betala hyra, jag måste fortfarande köpa min mat, jag måste fortfarande liksom, jag har ju alla utgifter som jag inte har eller som jag har oavsett liksom. Och sen ska vi inte snacka om de som är här, som lever
alltså från kanske dag till dag eller från vecka till vecka, alltså liksom de får en check och så räcker den precis till nästa check liksom. Ja. Och det är ju de som verkligen kommer ta fara illa av det här. Men har man någon nav eller någon sån försäkringskassan i Dubai på samma... Nej. Det finns ingenting. Men, och ingen statliga ting som kommer in och säger att vi ska bidra. Nej. Allt som är statliga förmåner i något annat land finns inte här. Det är liksom den förmånen du har här, det är att det är skattefritt i princip när du tjänar pengar, men det hjälper ju ingen som inte tjänar några pengar. Nej, tjänar du inte pengar så betalar du, nej, har inte att betala med. Men för att gå tillbaka till träningen som vi pratade om innan, innan stoppet förut. Det är mest maskiner så länge det finns ett bra utval av det. Ja, precis. I dagsläget så finns det alltså, i regel väldigt, väldigt bra maskiner på de gymmen jag kör. Och, alltså det är ju skillnad på maskiner som... Alltså, det finns ju maskiner idag som är väldigt, väldigt lika rörelsemönster i förhållande till fria vikter. Maskiner som inte är helt fasta i liksom rörelsebanan utan som är ledade så att man liksom ändå kan få in det balansmomentet då, som man får med fria vikter också. Sen så visst, jag kan anse att det kanske är bättre med fria vikter om man klarar av det, men i och med att jag är så pass skadad så kör jag ju enbart för att hålla mig skadefri. Där försvann jag. Men på både du och andra på sitt ditt nivå har ju byggt er upp med frivikter, med knäböj och med, alltså, så du har ju på en måte byggt din grundstam och kan vi vidareutveckla det med kanske maskiner och så vidare. Ja, det är det man ser nu. Du har ju bra framgång nu sista åren också. Ja, alltså det jag anser är att man ska träna både så tungt man kan utan att riskera skador, och man ska träna med så mycket basövningar och fria vikter man kan utan att riskera skador. Men man får ju inte vara dum i huvudet och liksom köra bänkpress bara för att man tror att det är en bättre övning än en bröstpress om man liksom skadar sig gång på gång, drar sönder axlar eller drar sönder bröstfästen eller så. Då är man ju liksom bara dum i huvudet. Då får man ju liksom... Ja, men det är sant. Men det finns ju folk som tror att jag måste köra den här övningen. Eller till exempel knäböj då. Som är en väldigt bra övning om man har rätt förutsättningar vad gäller vinklar och så. Men det är ju folk som inte kan köra. Man ser ju folk som kör knäböj, men det ser liksom helt förjävligt ut. För att de har inte rätt vinklar och rätt förutsättningar för att utföra en korrekt knäböj. Och det blir liksom mer en good morning eller något liksom något mellan. Och visst, de kanske är jättestarka i knäböj. De kanske kan böja 200 kilo, men det tar liksom inte det det ska ta. Och då är det helt onödigt att köra en sån övning. Det är helt sant. Men tränar du tungt nu fortsatt eller håller du igen på vikterna? Nej, jag tränar tungt, så tungt jag kan. Däremot så tränar jag ju smart, vilket innebär att känner jag att det finns någon risk för att skada mig i något moment, så försöker jag liksom dra ner vikten lite och så liksom fokusera på att kontrahera muskeln så mycket som möjligt istället då. Men jag förespråkar fortfarande så tung träning som möjligt, eller så hård träning som möjligt. Sen så innebär det inte att det alltså jättetunga vikter eller låga reps, utan jag försöker ändå hålla mig till ett reps-antal där jag anser att muskeln kan få ett stort alltså hypertrofi på slag som möjligt då. Vilket jag anser att vara runt 8-12-15 reps. Så det... Men hur länge är du på gymmen? Och tänker jag inte på om du hänger och pratar och håller på med PT, men hur länge är du i din zone varje dag när du tränar på gymmen liksom? Hur lång tid tar det? I regel 1-1,5 timme. Så... Hur många set i veckan? Ungefär per muskelgrupp. Hur många set i veckan per muskelgrupp? Ganska mycket. Jag gillar high volume. Runt 30 kanske. Och kör du varje muskelgrupp en gång i veckan eller kör du den fler gånger? Jag kör ju liksom jag har ju inget riktigt schema, utan jag kör rullande. Och så kör jag
det som är mest prioriterat först. Så jag antecknar liksom varje dag vad jag har kört. Mm. Så jag kanske kör så här, ben, bröst, axlar, armar, rygg. Och så känner jag, okej, men nu har jag kört igenom hela kroppen. Vad är mest återhämtat och vad prioriterar jag mest? Om då kör jag det nästa pass igen. Mm. Så kör jag liksom rullande. Men jag kör i regel en muskelgrupp per pass. Så jag kör liksom ben ibland för sig. Ibland delar jag upp dem hams och framsida. Mm. Men alltid rygg för sig, armar för sig, bröst för sig, axlar för sig. Mm. Och kör du då 30 set per pass? Sån cirka? I regel så kör jag ganska många set. Till exempel rygg, då kör jag ju 10-12 övningar då. Och då blir 3-4 set. Så det kan ju vara allt från 30-40 set. Åh, så pass, det... ja. Mm. Ja. High volume. Ja, det är high volume. Och i princip så kör jag nästan alltid till failure. I alla fall positiv failure. Mm. Ibland även drop sets och sånt då. Men man får ju anpassa det efter vilken typ av återhämtning man har. Jag har ju ganska bra återhämtning och jag kan ju liksom, vill jag sova 12 timmar om dagen så gör jag det. Och jag äter ju optimalt och sånt, så att man får ju liksom anpassa det till efter den typen av återhämtning man har då. Ja, för det så jag också, du la ut några bilder här från supermarkedet med här är min dagsration som du köpte liksom. Det är ju förhållsvis mycket mat och det är ju ren mat. Ja. Hvordan är liksom priserna på sånne ting i Dubai i förhåll till Norden liksom? Vad kostar det att spise på den måten som du spiser? Jag äter fruktansvärt billigt. Ja. Vi flyttade förra året från Dubai, alltså staden Dubai till en stad som precis ligger på gränsen, men det är lika långt för mig att ta mig vart jag önskar ändå. Mm. Och här är det mycket billigare. Jag köper till exempel 30 ägg kostar ungefär 25 svenska kronor. Mm. Och en påse havregryn kostar väl 10 kronor. Och så kyckling kostar kanske 25-30 kronor kilo färsk kycklingbröst. Oj! Ja, inte sant? Ja. Ja, alltså det är typ det jag äter. Så jag satt och räknade på det någon dag. Jag äter ju liksom inte för mer än 50-60 kronor om dagen. Åh, herregud, det är ju ingenting. Det är också en grund till att det går an att bli stor i Dubai. Men vad tjänar man där? Ja. Eller sån en normal månadslön, vad är den i förhållande till Norge eller Sverige? Det finns liksom ingenting som heter normal månadslön här. För att de som är här och gästarbetar, vilket är ungefär 75% av befolkningen, de tjänar liksom kanske max 5-6 tusen kronor i månaden. Mm. Medan om du tar de som är här och är rika, de tjänar så sjukt mycket mer. Så att det finns liksom ingen snittlön. Men sen finns ju de, alltså, om vi tar alltså så här, europeiska gästarbetare som jobbar med jobb där det krävs en kanske en lite högre utbildning. Mm. De har kanske en lön på runt mellan 25 000 kronor och 50 000 kronor i månaden då. Mm, okay. Men det är ju om du har en lite högre utbildning. Jo, men när det är så pass billigt att bo och leva och spisa och sånt, så blir det ju rimligt. Men de flesta bor i Dubai och i Dubai är det dyrt med hyra. Och det, alltså, du har ju ingenting från staten. Nej. Du har ju ingen sjukvård, du har ingen skola. Jag har en vän, vi pratade igår. Han betalar för sina barn en halv miljon kronor om året för att gå i skola. Oj. Oh sant. My god. Då är det forskjellen, ja. Yes. Ja. Så det är alltså, yes. Ja, du kommer ju dit liksom. Du kommer ju dit. Du har ju en liten nydlig datter som... Ja, de har flyttat tillbaka till Sverige. Så det... Har de det? Ja, jajamän. Hur är det att bo så långt ifrån varandra? Alltså, det funkar ju. Det är ju skittråkigt. Speciellt med dottern. Nu finns det ju Skype. Vi skypar ju och skickar bilder och videos och sånt varje dag. Så att vi har ju ändå den kontakten. Men man missar ju såna här små saker liksom, när de lär sig nya saker hela tiden och så. Tanken var ju nu att jag skulle vara hemma i Sverige lite oftare. Men så hände ju det här med corona. Och så, jag kan inte ens åka hem nu liksom. Uff, så det är lite tragiskt då.
Ja, men de var ju här nu i två månader innan, precis innan de stängde alla gränser och sånt. Men, så men vad är dina framtidsplaner i förhåll till det då? Ja, alltså det är så olika. Jag vill ju liksom hem till Sverige. Mm. Kanske inte permanent, men i alla fall hälften av tiden där och så hälften av tiden här. Ja. Det förutsätter ju dock att jag har lite bättre förutsättningar med sponsorer och sånt, så att jag liksom kan röra mig mer fritt och inte behöver jobba som PT hela tiden då. Men det är självklart, ska jag ju flytta hem så småningom, men när vet jag inte. Vad kostar det att reise till? Okej, jag har ju, må jag innrömma att jag har ju en liten dröm om att resa och besöka dig och verkligen köra. Ni är alltid jättevälkomna. Ja, det, vet du vad, det vet jag. alltså under vinterhalvåret så flyger ju Norwegian. Ja. När det kostar ju inte mer än 2 500 kronor fram och tillbaka med Norwegian. Ja, inte sant? Okay. Och de flyger ju både till Oslo, Stockholm och Köpenhamn, så jag brukar alltid åka till Köpenhamn då, för de bor närmare Köpenhamn. Ja. Men annars så kanske man, nu köpte jag faktiskt köpt en biljett hem i maj, sen vet inte jag om jag måste kanske skjuta upp den, men man får ju, jag får omboka den gratis utan några problem liksom. Så det, men då betalar jag 5 500 tur och retur. Men alltså, det gör ju att det önske som jag då har om att komma ner till dig, ta med mig kameror och både filma och fota dig och dina kompisar där nere, det gör ju mycket närmare då. Det ska jag fan ha fått. Det här har jag gillat detta mycket. Då kan vi köra en, vi kan dra samman och ska vi köra en podcast. Ja, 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 självklart. Det hade varit fett. Det må vi få till. Det må vi få till. Ja, ni alltid. Jag tränar på ett par stycken gym lite runt omkring, men det jag tränar på mest heter Binus. Ja, var det jag tänkte på egentligen. Ja. Sen så tränar jag på ett annat gym här i Kärdre som heter Elite Gym, och de har precis flyttat, de håller på att flytta just nu till ett mycket, mycket, mycket större gym, så det kommer bli ett av de bästa gymmen här i, alltså i hela landet. Ja. Det kommer heta Olympia Gym. Han har döpt om det också från Elite till Olympia. Är det samma ägare eller? Nej. Det är något annat. Ja, för han på det andra gymmet som du snackade om först. Det verkar ju som en karaktär som verkligen är på för att få byggare och proff. Det är bara intrycket då. Ja, alltså han gillar ju kroppsbyggning och han har ju liksom alltid varit den som har pushat på liksom kroppsbyggningen här i landet. Han är en av de få som har pushat riktigt hårt så. Men de flesta gymägarna här, de är verkligen, de älskar kroppsbyggning. De är antingen kroppsbyggare själva eller så har de ett genuint intresse för kroppsbyggning då. Mm. Så utifrån de videorna som du lägger ut på Instagram så ser ju de gymmerna helt råa ut då. Massa maskiner och och stora gym och luftiga och det är liksom ja, inte som lite högt i tak och sånt, så det är väldigt bra. Nu de stängde ju gymmen i Dubai först för 3 veckor sedan, sen hade de öppet gymmen i Abu Dhabi en vecka till, så då åkte jag till, det ligger faktiskt ett Oxygen gym i Abu Dhabi. Och det där, det gymmet är helt galet, alltså jag skojar inte, det är säkert 100 maskiner liksom på nästan varje muskelgrupp. Ja, men det är något helt och så är det bra maskiner också, bra märken. Ja, allt är ju liksom bra grejer. De har Gymlico, de har Hammer Strength och Flex och liksom såna här grejer. Mycket gamla grejer också som är väldigt bra. Okej. Okay. Så det finns ju liksom något för alla liksom. Så det är väldigt bra. Mm. En liten fråga. För en tid tillbaka så menar jag, komma ihåg att jag såg på din Instagram att du hintade lite till öppen klass i bygging istället för 212 divisionen. Var det seriöst eller? Alltså jag hade väldigt, väldigt, väldigt gärna vilja testa. Men och enda
anledningen egentligen till att jag vill testa det är för att pengarna är bättre än den. Det är liksom för att alltså, jag vet att jag inte är så stor som jag behöver vara, men en topp 5 placering liksom ger mer pengar än att vinna en Tour 12 tävling. I morse vägde jag 103 kilo. Jag kan fortfarande liksom klämma ner mig i 212 utan problem. Det är inte det, men det hade varit kul att testa bara för att se alltså, hur man står sig mot de öppna också. För att översätt 212, vad är det i kilo? Det är inte alla som vet det. 96,1. Ja. Så jag vägde 93 när jag tävlar sist. Och, så jag kan ju lägga på mig ett par kilo till. Plus att även om jag lägger på mig ett par kilo till så kan man ändå alltid pressa ner sig och bli lite hårdare också. Så att själva viktgränsen för mig är nog inga problem. Men det har varit kul att testa för försäkringsskull. Sen vet man inte. Alltså, skulle jag väga över om 3 år, liksom, det är klart. Då får man ju liksom ta det klivet och köra öppen. Men det har varit kul att testa. Och speciellt nu när de kör så många tävlingar till hösten så kanske det finns möjlighet att klämma in en öppen tävling. Så jag får se. Ja, spännande. Det är väldigt spännande att se. Ja. Men målet är fortfarande liksom 212 att bli bäst. Alltså inom den kategorin. Ja, det är en rå kategori. Det är riktigt tvil om. Är det någonting du gör annorlunda i år eller som du kommer till att pröva och göra annorlunda på just på diet och själva uppkörningen? Nej, jag kör själv i år. Jag har kört med en del coacher innan och upplevt att de gångerna jag har kört själv så har det liksom blivit bäst. 2018 körde jag själv. Och då fick jag tredje plats på Arnold. Totalt 4 tredje platser och så körde jag Olympia. Så jag kör allting själv och jag kör precis efter liksom hur jag känner min kropp då. Lyssnar på kroppen varje dag så reglerar kost och cardio efter hur jag känner helt enkelt. Så det, Man känner sig bäst. I hvert fall när man är på jag tycker faktiskt det. Och sen visst, man kan alltid lära sig av folk och man kan prata med folk. Men det innebär ju inte att man behöver använda sig av en coach. Jag körde alla mina första tävlingar helt själv och det var liksom så jag lärde mig att dieta och att träna och liksom hur min kropp fungerar. Så det Ja, det har fungerat det. Ja, det är inte tvivl om det. Ja. Det kan man ju se. Ja, men så spännande. Har du något annat på hjärtat, Samir, som du har lust till att lända lite tillbaka för att filma bara näsan dig? Ja, okej, okay, förlåt. Så nej, jag tänkte du har dagen till ära så Team 24 fitness så på mig. Härligt. Jag var ju faktiskt hälsa på Tommy i somras så han hjälpte mig mot en av mina tävlingar i somras faktiskt. Ja, stämmer det. Ja, det är bra. Så du nej, men du har i alla fall du möjligheten till lite hälsningar och lite wishes to the north. Ja, alltså jag vill bara säga stay strong. This will pass. Ja. Nej, men gör så gott ni kan av situationen och alltså försök att hålla er positiva. Det är liksom allting går över om det är skador eller om det är liksom karantäntider eller oavsett vad det nu kan vara så är det liksom bara tillfälligt och man kommer tillbaka starkare än vad man har varit tidigare och jag vet för jag har skadat mig 1000 gånger och liksom även om man inte kan träna en muskelgrupp på ett halvår så kommer man tillbaka och så oftast starkare då. Ja. Så det är liksom bara ta det för vad det är, ser det positivt och håller till dieten i alla fall. Det var det jag skulle fråga för när jag var och filmade då för 2 år sedan så sa du att du hatar att dieta. Är det fortsatt så? Ja, alltså det är ju ingenting som är kul med att gå runt och vara hungrig. Nej, det är inte det. Men jag gillar ju att se resultatet av dieten. Det är liksom det som är det roliga. Men jag har liksom aldrig gillat och jag blir ju hungrig direkt. Så fort jag börjar dieta så liksom då blir jag hungrig. Visst, maten smakar ju bättre men annars är det inte så mycket positivt. Sen så blir liksom jag blir liksom aldrig väldigt trött eller grinig eller så utan det är mer det att jag inte gillar att vara hungrig. Och trött blir du för du kan ju fan med sovna vart som helst, när som helst, det vet vi. Jo, men jag menar,
jag tänker mer liksom trött på ja, sliten. Ja. Sliten så. Nej. Mm. Men nej, det är lite. Nej, sen vill jag väl bara tacka alla mina norska följare. Jag vet inte hur många som vet, men jag vann ju faktiskt norska mästerskapen 2014 innan jag flyttade från Norge, så jag är ju norsk mästare i kroppsbyggning. Det är du. Sen jag representerade ju Norge de sista åren när jag tävlade som amatör. Mm. Sen när jag flyttade till Dubai så fick jag inte representera Norge i och med att jag hade ju varken norskt statsborgarskap eller var skriven i Norge då. Vilket var kraven. Så jag var ju tvungen att gå tillbaka och representera Sverige igen. Så, men annars var ju planen faktiskt att tävla för Norge då när jag försökte ta mitt proffskort också. Så, norska förbundet har gjort mycket för mig när det svenska inte ställde upp. Så det, ja, absolut. Verkligen tacksam för det. Så. Ja, det är bra. En god hilsen till det norska förbundet. Absolut. Från Samir också. Absolut. Ja. Härligt. Sen ni som vill följa mig kan följa mig på Instagram, Samir Trudi, väldigt lätt att hitta. Ja. Vi lägger ut en liten sån. Vi lägger ut, det ska jag lova. Så får Samir spre podcasten lite out there också. Så. Ja, för det är väldigt många som snackar norsk i Dubai. Nej, det är inte det. Så vi snackade ju faktiskt, eller jag spurte om ska vi ta denna podcasten på engelsk. Det gjorde vi faktiskt. Det kan hända vi kommer dit en gång, för att när vi snackar med atleter som Samir och vi ska snacka med Katarina och så vidare som har hundrevis av tusen av följare, som det är väldigt väldigt få som snackar norsk eller svensk, så det kan hända vi må dit. Next time. Och är det någon? Ja, är det någon som inte förstår min svenska så bara fråga så kan jag förklara på. Nej, det går nog. På norska. Jag kan norska, men inte så jag gillar inte att prata. Det är väldigt svårt. Ja. Ja, härligt. Nej, men då kan vi egentligen tusen tack Samir för att du hade lust. Ja, tusen tack för att du hade lust att vara med. Ja, det var så lite så. Det var helt mitt nöje. Så är målet det nästa gång vi pratar med Samir, då blir det på Binoisk gym eller ett land nere i Dubai och köra på. Ja, väldigt väldigt gärna. Ni får jättegärna komma ner dit. Ja, väldigt lust att det. Det har varit jättekul. I hvert fall når det ikke koster mer heller, og, ikke sant. Og vi vet jo hvor gjestfri Samir er, så dette her burde være en mulighet. Ja. Ja. Herlig. Det ser jeg frem. Ja, men da sier vi takk til deg, og så får du trene der du kanskje trener eller ikke, og så får du fortsette å ha det fint i koronatiden, og så ses vi når dette her over. Yes, det gjør vi. Herlig. Vi hörs. Ha det godt. Hei. Hei. Ja, jeg vil påstå det. Jeg tror det mange som kan synes det kan være litt interessant å høre fra Samir og en helt annen verdensdel. Og, en helt annen verden i det hele, med alt, så som han lever. Så, og, Men litt spennende å se og høre at det er jo faktisk akkurat de samme tingene som de gjør på andre siden av verden. Ja, så vil jeg si at det var enda strengere. Ja, det var kun matbutikker og apotek som var åpent. Ja. Alt annet var stengt, og utegangsforbud på natten. Ja, det er jo ikke noe som vi opplever her. Det er jo ikke en sånn type kontroll på oss. Nei. Så kanskje vi kommer dit også. Og det tror jeg virkelig, när myndigheterna ger besked om något där, då tror jag de flesta följer det. Det tror jag. Har lite större konsekvenser, tror jag. Ja. Ja. Du riskerar inte några grejer där, alltså. Nej, jag tror inte det. Och det kan vi kanske säga att heldigvis så är vi inte där. Nej. Så, men ja, intressant att höra och jättehyggligt att prata med Samir igjen. Det var allt för länge sedan. Vi må dra dit. Och jag menar. Ja. Det mener jeg. Hvis det koster oss 3000 kroner tur-retur, kan hukke opp med Samir eller et eller annet billig Airbnb-rom og være den typ langhelg i Dubai, kjøre podcast, film- og fotoreportasje med både Samir og de andre proffgutta. God damn, det gjør vi. Ja, det gjør vi. Det må vi få til. Så fort vi har muligheten til å fly noe sted, og vi har kommet på andre siden av denne krisen, det hadde vært kult. Så, jeg blir med. Deal. Yay! Herlig.
Tack för idag. Tack för idag. Härligt. Vi ses.